Där har vi den! Åh, vilken drömstraff! Den går in! Du, Adam, det känns som att det går inte ett VM utan att man ser en straffläggning. Nej, precis. Och vissa straffläggningar har ju blivit riktiga klassiker. Jag tänker till exempel Ravellis räddning 94. Ja, eller Zidans chip mot Italien, VM 2006. Ja, det är ju verkligen en klassiker. Men det jag tänker, tror du vi skulle kunna återskapa de här pärlorna? Ja, det är klart vi kan. Och det är exakt det vi ska göra idag ju. Precis. Så kolla in det här. Det kommer gå till så här att vi drar en lapp från en burk och på lapparna står det olika fotbollsspelares namn och VM-år. Vi ska sedan försöka replikera straffen så likt som möjligt originalstraffen. Står det till exempel Roland Nilsson från VM 94, ja då är det bara att ta i för kung och fosterland och sätta den stenhårt i nättaket. Lyckas du så får du även poängen som står på lappen. Den som lyckas samla ihop flest poäng är den bästa straffläggaren. Det finns också några jokrar i burken, straffar som inte var med i VM men som är för bra för att inte ha med. Men vi kommer ju också få lite konkurrens. Kolla bara här. Då står vi här straffredo och med oss har vi Martin Mutumba. Hallå där Martin, välkommen. Du är straffspecialist på många sätt. Har du något tips när man slår en straff? Gör mål. Gör mål, okej. Men nu kommer det ju handla lite grann om hur vi ska göra mål. Och först ska vi ju, som jag uppfattar det, dra lappar, inte sant? Ja, just det. Den där, där ja. Oj, oj, oj. Det finns alltså olika slags sätt att slå in en straff då. Och Martin, du är gäst. Vill du börja? Gärna. Ja, visst. Spännande. Dra en lapp här nu. Brian Ruiz, Fulham Burton. Träffar vänster stolpen som studsar på målvakten in. Oh. 5 poäng. Ja, det låter svårt. Det är helt omöjligt. Stolpe, målvakt in. Men om det någon ska göra det så är det Martin Mutumba, eller hur? Ja, verkligen. Ja, ska vi köra? Ja. Då sätter vi igång! Varsågod Martin! Fokus nu Martin, ja. Kan du sätta den här? Stolpe på målet och in! Ja! Åh, oh, det är stolpe in! Ja, det är det ju. Det är ju knepigt straff att målvakten spelar ju en sån nyckelroll i att det här ska lyckas. Ja, Adrian, vad känner du? Ska vi vara lite dumma här nu och säga? Det gick ändå stolpe in. Ja, det gjorde den. Snygg straff också. 2 poäng. 2 poäng tycker jag ändå. Ja, det tycker jag verkligen, ja. Med tanke på hur svår den var ändå. Tack så mycket då. Ja, dags för Adrian! Mm. Varsågod! Ska vi se, jag tror han lappar, du kan ta burken. Ja. Old school Major League Soccer shootout. Ensam anfallare springer mot målvakten. Oh. 2 poäng är den värderad till. Ja, men det är bra. Fokus med Adrian. Viktigt. Ja, oh, det är stabilt. Det är fult där ju. Visst är det fult? Jättefult. Ja, men det var ju det. Grejen också, det var ju väldigt låg svårighetsgrad på det här. Snälla, låt det bli något helt orimligt svårt för Rasmus. Ja, det här var ändå kul ändå. Det var länge sedan jag fick hånskratta, så att, ta gärna något svårt här. David Beckham, England mot Portugal, halkar och skjuter över. Intressant, jag ska alltså missa målet. Halkar han verkligen? Ja, oja. Ja, han halkar till. Och sen... Han halkar liksom till och så den där... Ja, han är riktigt arg på den här fläcken. Det är nästan FIFA-bugg. Ja, det är verkligen det. Ja, det är riktigt uruselt. Ja, var det lite jag mer? Tycker du får godkänt om du tittar in i kameran och ser så extremt Beckham-besviken du bara kan ut. Så, ja nu är poängen din, det kan jag gå med på. All right, dags för Martin alltså. Ja, härligt. Ja, vad blir det då? Okej, vi får se här. Jag ska ta lite enklare den här gången. Ja, du ska göra det? Ja. Diab Avana från United Emirates vänder sig om och klackskjuter in bollen. Oj, 4 poäng. 4 poäng. Ja, den där ändå. Ja. Mm. Spännande ju. Ja. Varsågod. Vi kör. Oj, oj, oj! Ja, och 4 poäng. Snyggt ju! Tack så mycket. Det är dags för Adrian. Nu alltså, ribban är höjd som bara den. Ge mig någonting lagom svårt. Något svårt tänker jag också. Jag tror det är kul. Cristiano Ronaldo avgörande i kvartsfinalen mot England i VM 2006. Hårt i höger kryss för 3 poäng. Just den där, ja. Var det krysset, va? Martin, vad säger du? Ja, kryssets lillebror. 1 poäng, säger jag. Eller 1,5. 1,5. Och då är det ju... Det är min tur alltså. Det jag får då är... Jag får alltså Lionel Messis passningsstraff då. 3 poäng för den. Det är jag som är regissör av det målet och jag väljer Martin. Sitter där nere. Sådär ja! Där har vi det nu! 3 poäng till mig! All right, så poängställningen då att Martin har 6 poäng. Mm. Jag har 4 poäng. Adrian har 3,5. Glöm inte den 0,5 där. Det betyder att jag är en halv poäng efter dig. Så, det, ja. Så ta det inte lugnt. Och snart kommer det fler straffar! Woo!
fel fot fint. Laddar som att han ska skjuta med höger. Vristar in bollen med vänster istället. Den går in! Besegrad! Så där ser en besegrad individ ut. Henrik Larsson, VM 94. Tre poäng. Det var inget vidare snyggt. Nej. Springer fram och bollen faller, ställer sig upp och skjuter mål. Hur kan... Nej, han är upp igen! Jag fick alltså inte ett enda poäng för det! Zidane chip mot Italien. Där! Så himla nära! En poäng till Martin. En poäng. Okay. Ja. Ravelli räddar ner i vänstra hörnet. Okej, okay. Jag är Ravelli. Du är Ravelli. Vem ska skjuta tycker du? Kan vi ta Ben? Ska vi ta fotografen? Där! Roland Nilssons kanonskott VM 94, hårt upp i nättaget åt höger. Det är no mercy skottet kallas det. Verkligen. Är det det? Han uttryckte så eftersom de var i USA i VM. Sa han det? No mercy skott. Nej, jag sa inte det, men jag kom på det nu och det låter bra. Jag tyckte det där var kul för det, så var det inte sant. Där har vi det. 4 poäng, det är superviktigt. Så, dags för Martin. Cristiano Ronaldo, CL18. Stampteknik, mål på minivolley. 3 poäng, stampteknik. Jag hörde något rykte om att han trycker till med stöd i benet. Så att bollen liksom studsar upp lite. Och så drar han då till på en minivolley. Jag tycker det låter som en supermärklig straffteknik. Så jag vill gärna att du kan man ens göra det. Ska vi kolla upp det? Testa lite grann. Ja, testa. Ja, kör vi. Nej. Ja. Ja, men ska vi köra då? Ja. Ja, sätt igång. Kom igen du. Ja. Men Martin, vi ser om det går. Det var tappet stampat förstås, men 0 poäng ändå. För det... Tekniken var där, men skottet var inte där. Fredrik Ljungberg, EM 2004. Hårt slagen, vänster sida, ribba in. Där har vi den! Vilken drömstraff! Ja. Men det är helt otroligt. Ni vill inte ha en drömstraff, det var inte det ni ville. Nej, just det. Sorry, fel inställningar, jag ändrar. Alltså, det är inte Ljungbergs straff, men det är en bra straff. Så att vi måste ändå ge honom någonting, eller hur Martin? 2 poäng tycker jag ändå. Chip rakt i mål. 4 poäng. Ja, den sitter ju, men den är inte så lik. 1,5 poäng är vad du får. Ja, 1,5. Okej, ja, men det får jag väl ta då. Så där är det, så dags för sista omgången. Och ställningen är så här. Martin har 11 poäng. Ja, den har 10,5. Och jag har 9,5. Det rysar verkligen. Det är riktigt rysare här i finalen. Martin, det är din tur. Det är viktigt vad du väljer nu här. Det är en etta, det är en etta poängen. Ja. Roberto Baggio, VM 94, skjuter över. En poäng. Ja, men oj, han lyckas med uppdraget. Han klarar det. Eller? En poäng. Snyggt ju. Ja. Det är superviktigt vad du får nu. Ja, verkligen. 3 poäng, det kan vi alltid... Panenka, EM 76. Ah. Den första chippen i ett mästerskap som man skådat, en klassiker. Ja, den där. Den är så mjuk. Den är väldigt, den är väldigt mjuk. Nästan lite såhär gentle, kärleksfull. Den får inte studsa innan den går in i mål. Ja, det är viktigt faktiskt. Ja, det är viktigt. Viktig regel. Oj. Nej! Målvakten är till och med där! Vadå? Det blev 0 poäng. Ja, men det är direkt dåligt försök också. Ja, men jag tänker nästan att det är minuspoäng. Ja, nej, det är omöjligt, Martin. Det är roligt, för nu är det alltså final här. Det är otroligt. Det är alltså min tur. Om jag klarar min och den har mer än 3 poäng, då vinner jag allt. Det är ändå helt otroligt. Så här har vi då burken. Vi har en kvar bara. Den plockar jag ut. Och den är värd 3 poäng. Och det är alltså... svårt namn. Jibril Cissés bomb skjuter så hårt han kan i höger kryss. Ja, det är viktigt här. Du, jag är nästan tårögd över hur viktigt det här är. Oj! Nej! Där har vi honom. Han firar med målvakten. För nu var det ju så här, du vann ju i ett straffavgörande. Men det som gjorde att du vann, det var ju en missad straff. Ja. Är det fortfarande samma segel, Sussman? Det är samma. Och med det så vill vi såklart tacka för den här gången. Och vi vill också tacka Martin för att du var med. Otroligt! Glöm inte att kommentera vilka av mina alla mål som var snyggast.
Gärna. Det kan vara någon av oss också. Ja, vi behöver inte vara Martins mål. Hej då! Hej då!